Eller förmiddag i alla fall. Och välkomna till Silverfallet där vi är på väg till. Här i alla fall. Vi är därmed nere i Västergötland med andra ord alltså. Och på våran årliga sån här påskresa som vi brukar göra. Och vart vi ska någonstans. Inte 100 spikat men typ Lidköping, Falköping. Ja, runt omkring den trakten kommer vi befinna oss. Tror jag i alla fall. Om nu ingenting väldigt oförutsett sker förstås. Men det vet man inte. Vi kom ner sent igår kväll och det var mörkt och vi ryckte väl bara i handbromsen på en parkeringsplats och sov egentligen. Och sen så åkte vi upp hit för det finns parkeringsplatser precis ovanför här. Kör igenom ett sånt litet bullerbysamhälle nästan ser ut som. Jättemysigt och de har en ställplats lite längre ner här såg vi nu när vi kom på morgonen. Som låg fint gjorde den. Men det här är ju ett sånt här gammalt kalkbrott där man håller på och vad man nu gjorde med kalk. Man eldade i den små ugnar i alla fall. Och runt omkring här så ska det finnas 8 stycken sådana här kalkugnar ska det göra. Vi har sett 2 än så länge, tror vi i alla fall. Vi är lite osäkra på det också, men det är inte därför vi är här egentligen. Visst, det är alltid kul med gammal sten, det vet ni om sedan tidigare. Och vi ska titta på vattenfall ska vi göra, så vi går och spanar nu. Silverfallet heter det. Och förresten, för er som inte varit här tidigare så är jag som är Mike och kvinnan som jag alltid följer heter Eva. Också med. Nej, nu går vi och tittar på vattenfallet. Ses! Ja, ett fantastiskt vackert område och jag kan ju faktiskt förstå att de som har skrivit texten att de vill påstå att världens vackraste väg. Det kanske inte är, men det är en väldigt vacker väg här i alla fall. Och ett väldigt fint område att ströva omkring i. Nu är det tyvärr så att vi är lite tidigare. Man ska ju vara här naturligtvis när det är mera grönt och buskar och så vidare och trän blommar ut i all sin grönska och prakt. Vår solens glans. Ja, precis. Ni hörde. Vår solens glans. Men det var en mysig liten promenad där var det faktiskt. Väldigt vackert och det här vattenfallet och ja, bra, bra skit. Vi får se om vi hittar tillbaka igen. Ja, det är ju frågan förstås. Mm. Det vet man aldrig. Det går väl. Ja, vi knallar omkring här. Är det så att ni har talat om 2 stycken förvirrade människor som irrar omkring uppe på Västgötaslätten? Då är det vi. Ses kanske sen. Thank you.
det är så här går det alltså när man då har tittat på alldeles för mycket serier på Netflix. Och vi ser, vi är tillbaka. Gammal sten igen, minsann. Ja, det är ju få saker som går upp mot gammal sten här, tänkte jag säga. Men ja, det är intressant, är det. Och är ni intresserade av sånt här så kan jag för övrigt rekommendera program som gick på tvn här för ett tag. Som finns nog på SVT Play, tror jag det är. Historien om Sverige, om ni inte har sett den. Hur som helst, det här var ju Amundtorps gravfält, var det vi såg här alldeles nyss. Och det är 400 år efter Kristus. Men som sagt, spana in serien faktiskt, för den är ju riktigt intressant. Och när Eva kollade in den senast så sa vi att tänk om de hade visat den här på historielektionerna i skolan. Hade man kunnat betydligt mycket mer om svensk historia än man kan idag. Men nu tror jag att det är dags för lite annat faktiskt. Jag tror att det är dags för lite traner, tror jag. Jag ska bara låta henne hålla på där borta först, att vad hon nu håller på med. Jag vet inte riktigt. Vad gör du, Eva? Oh, livet som Instagrammer. Det är ett hårt liv, eller? Det är tur man valde den enkla vägen att bli YouTuber istället. Det är bättre. Enklare. Men det fascinerar med de här gravringarna, kan man väl säga, och domarringarna som man har. Och just de här ringarnas form och storlek har ju lite med det sociala statusen man hade i samhället. Så ju större ring, desto högre status. Jag hade haft en sån här liten ring förmodligen. Kanske lite större. Skulle gissa på ungefär en 10 decimeter i diameter. Men så är livet. Ser ni mer ring här bakom i bakgrunden? Har ni lite mera? Och vi har en liten här. Och sen har vi en stor där borta. Det är kanske en riktigt krösus som har bott där borta minsann. Det vet man inte. Men det är intressant där att titta på och fascinerar på sitt sätt. Och ja, vi får se om jag får fortsätta själv nu förresten, för Eva var ju och kladdade på stenen på grund av, på tal om en annan serie, Outlander. Ja, en bra serie också faktiskt, är det. Intressant. Nej, nu skiter vi där och vi drar vidare och jag tror att det är dags för solen att titta fram och skina på det här nunan, som Eva säger att det är. Se ansikte. Hur som helst, vi drar till Hornborgasjön nu, tror jag. Ska se om hon kommer med eller om hon är borta. Hon är borta. Sorry, vi fortsätter själva. Tack som att du är kvar i alla fall. Ja, hur är det? För dig? Ja. Ekornavallen, tror jag att det här hette. Var det så, Eva? Japp. Ja, ett fint litet ställe faktiskt med ett gäng griftgångar. Som är en grav också för de som inte vet det. Jag visste det faktiskt inte riktigt hundra, måste jag villigt erkänna, eller motvilligt erkänna. Men... Och avslutas med en rösgrav uppe på toppen här. Spännande, gammal sten här. Mycket sten. Ja. Men som sagt, för de här områdena kan jag tänka mig, det är ju en väsentlig skillnad på sommaren här. Det är grönt och lummigt och lite sånt där. Som ni ser, det är fortfarande rätt så tråkigt här. Det är grått, grått, grått. Men det var det. Ganska skönt, vet du? Ja, varmt och skönt faktiskt. Jag har ju bara min overshirt på mig. Där är ni. Så kan det gå. Ja, väldigt. Hej, jag tror vi ska ta och fixa lite lunch nu. För att den i sällskapet är lite hungrig. Åt vi inte ordentligt med frukost. Slarva med frukosten i morse. Då får man betala priset nu. Va? Va? Hej. Här, en sten. Sten. Inte vilken sten som helst, det är en bautasten. Ja, just det. Vet ni om bautasten förresten? Jag vet inte om ni visste om det. Jag hade nog inte heller någon koll på det heller. Fast så mycket jag inte har koll på idag, som vanligt. Bautasten är ju ett inlånat ord egentligen från isländskan. Och betyder minnessten. Och det var ju precis vad det var det här. Kan tänka sig att det ligger någon dude här under. Här nere någonstans. Under bautastenen. Förmodligen så gör det så. Och som ni ser, det finns ju några till här, gör det. Där borta har vi några till, har vi. Som sagt, det finns ett gäng med sådana här stenar just på den här lilla Ekornavallen. Och jag tror att vi befinner oss strax norr om Falköping. Ut med Hornborgasjöns östra sida, tror jag. Osäker på väderstreckorna där, men skit i det.
Nu går vi och fixar lite lunch hörni. Så ses vi in a jiffy. Japp. Yep. Jaha, obligatoriska stoppet på påskresan är ju osterian i Falköping. For the win. Så nu blir det lunch här ska det bli och sen så ska det bli lite ostinhandleri misstänker jag. Och diverse provsmakning också ska det bli minsann, tänker jag. Ska det bli för mat nu? Va? Vad ska du mata? Materi ska det väl bli. Materi. Ja, alltså äta mat. Här går bra det. Fiat 500, stor bil. Kämpa på. Nej, har ni inte varit här så rekommenderar jag absolut att åka hit för det är jäkligt gött och det är mysigt och gött. Och sen är det trevligt och sen är det gött. Och sen är man proppmätt där man. Så ett spartips det är att gå in i ostbutiken först och sen äta. Kan jag göra så också. Det är inte rätt men man kan göra så. Jajamän. Ser smalligt ut det här va? Ja. Det ser fantastiskt gott ut med buffén. Går du att mumsa nu eller? Proppmätta av ostmumsande för glatta livet. Det var ju ett par korvar. Ja, det var inte jättemånga korvar inte, men det var desto mer ost och ostbuffén var ju fantastiskt god var den. Men det tappar lite sin charm att gå in i ostbutiken efter faktiskt gör det. Ja, det var inget roligt alls. Nej. Ingen inspiration. Inte en ostsmakning där inne ens en gång faktiskt. Så att, nej, nu tror jag vi struntar i det här och sen så tar vi och dra vidare någon annanstans. Ska vi se vad... Lite mer sten kanske. Sen tar vi kväll. Mer sten. Mer sten. Då kör vi lite mer sten hörni. Ses vi i stenarna. Jaha. Nu har vi nog tittat klart på sten för idag i alla fall. Och... nu så, det är det sista stenen vi tittar på. Sen åker vi och dricker bubbel nu. Så att, ja. Happy wife, happy life, you know. Ska vi åka till Hornborda sjön nu? Ja, jag tänker det. Nu är det äntligen dags för tranorna. Påskresan, stora händelse. Det går inte av för hacker. Så att, vi ses väl där hörni med lite skränande och lite smelly bobs. Det blir bra. Spännande. Kul! Ni såg att det var ju 15 800 tranor tror jag det var, idag. Så vi får väl åka dit och kontrollräkna för jag tror att de har fuskat och missat någon kanske. Vem vet, inte jag. Ses där! Ja just det, jag glömde bort det förresten. Den här gravgriften vi var och tittade på. Oj, nu ska jag inte zooma av mig. Sådär, inte zooma. Den som är, ja ni ser knappt den ute. Den ligger där ute på åken gör ni i alla fall. Det visar sig att det är tydligen Nordens största gravgrift där. Gånggrift. Gravgrift. Gånggrift. Stanna kvar vid det som det är faktiskt så att det blir bra. Ligger strax, vi ska se öster om Falköping mot Jönköping så kommer man förbi Karleby. Om ni är intresserade att komma hit och kolla in en riktigt magnifik gånggrift. Också. Vi har sett fyra stycken här har vi gjort i alla fall på åken. Har vi. Så att är man i den snåret så this is the place to be helt enkelt. Nej, nu sticker vi till stranden. Nu låter vi inte vänta längre.
Jaha, riktigt flådigt av Skara kommun faktiskt att ha både tömning och fyllning här faktiskt. Och jag vet att jag såg att Annika Eljeskog, Husbys Annika, var här och tömde och fyllde en gång också minsann. Och måste säga, mycket snyggt initiativ det här faktiskt av Skara kommun. Och det är dessutom gratis här, hörrni. Och det tackar vi ödmjukas för. Som sagt, va, här kan du tömma och fylla din husbil. Eller tömma din husbil. Man kan också fylla för man har dricksvatten i den lilla pålen där. Den var dock lite trasig och saknade en skruv, så jag satte i en skruv och nu funkar den alldeles förnämligt bra att göra den. Men det är väl det som står på schemat. Vi ska ta och tömma och fylla lite här och sedan så drar vi vidare. För att det var lite ont om vatten efter några dagar ute och duschande och lite sånt där faktiskt. Så att, och ja, vi duschar i bilen. Självklart gör vi det. Det är så jäkla nice att komma upp på morgonen faktiskt och kliva ur sängen. Gå rätt in i duschen, duscha av sig och man är ready för dagen helt enkelt. Ja, men nu tar vi bara och fyller klart det sista och sen så ska vi ju dra vidare. Men som sagt, va, en redig tömningsplatta. Och ja, man tömmer både gråvatten och svartvatten i den. Jag tänker inte filma den närmare. Det ser inte speciellt aptitligt ut eftersom en del som har varit här och tömt har missförstått uppdraget. Men så kan det vara ibland. Skit vi det. Nu har vi kommit till Flyhov och vi ska titta på lite hällristningar, tänkte vi. Kanske. Vad det är som var planen, men som ni ser här. Jag vet inte om riktigt om man bara har täckt över eller någonting. Men jag kan ju säga som så här att jag känner mig lite snuvad på konfekten här, kan jag nog milt säga. Ingenting är det. Det ser ut att ligga fullständigt på allting. Ja. Ser ni vilken fin hällristning? Va? Fantastiskt. Man ser ju här att det här är ju tydligt 1500 före Kristus tror jag den här är gjord. Det syns ju klart och tydligt. Man ser det på den enorma kvaliteten på pressändningen som är här. Som dessutom är försedd med så här små fastsättningspunkter. Och det var ju väldigt tidstypiskt för just den här tiden på i människans historia att... Ja, vi ser ett hjul. Det är ett målat med vit färg. Det här känns lite fake tycker jag faktiskt, men vad vet jag. Jag har inte varit här tidigare faktiskt, men nåväl. Ja, annars är ju det här området väldigt fint om man är intresserad av historia som sagt. För det dräller av väldigt gammal historia i svensk historia framförallt. Och det har ju alltid varit väldigt populärt och man tror att man har... Eller man har funnit spår sedan 5000 före Krist, eller för 5000 år sedan. Att människor har bott här i det här området. Västergötland. Men det vet ni som tidigare, ni som har hängt med en stund. Men jag tänkte på alla er nya som har tillkommit som inte riktigt har kollat i kapp faktiskt. För det finns lite filmer och jag har lite filmer här uppe i hörnet har vi. Sen om jag kommer ihåg att lägga dem där, det är en annan historia. Men du Eva, de här hällristningarna. Eva fixar lite hällristningen. Nej, nu skiter vi det här hörni. Nu åker vi och kollar på något annat kant på oss. Det här är ungefär på min nivå av ritning också. Så jag kan rita bort dem. Är det så? Du tyckte om de här hällristningarna? Ja, de var fina. Lagom promenad också. 4 minuter. Fett besviken här. Fett besviken. Man kollar, vi kommer. Ja, men det var inte därför vi skulle sitta på... Naturen. På knoppar. Vi skulle kolla på hällristningar och historia, Eva. Det var det vi skulle göra. Men nu ska vi åka och titta på en andra sten här. Nu går vi och kollar på oljekokeri, tror jag. Får se om de har täckt över också med pressändning. Nåväl. Ses där, hörni. Det gamla oljekoket utanför Gösäter. Där nu solen strålar fram genom skogen, i alla fall. En rätt så tragisk historia egentligen kan man väl säga att man fick för sig att man skulle starta ett oljekokeri här ute i skogen i slutet på 1800-talet tror jag det var. Och man höll bara igång verksamheten i 2 år gjorde man för att sedan då konstatera att oljan var i så fruktansvärt dåligt skick så man kunde inte använda den till någonting egentligen. Men det är kvar lite ruiner där från den tiden idag i alla fall och ni vet ju, kul att se gammal sten så här faktiskt och lite historia.
Men det var väl så illa att inte ens järnvägen kunde använda oljan, utan ja, den var helt enkelt skitdålig. Så man fick ju lägga ner det, och det enda som är kvar idag, det är ju det här som är kvar. Skitmysigt, och jag älskar ju gammal sten, och även såna här gamla byggnader är ju fantastiskt intressant, och är ju fantastiskt intressant att se faktiskt, och gå runt och snoka i, och intressant att se hur framförallt hur naturen. Jag ska försöka inte plumsa också, för som ni ser så är det en hel del vatten runt omkring här, och jag vet inte, det är väl inte kanske jätte. Jag vet faktiskt inte ännu någon spår i marken efter det, men ja, inte en aning. Är det där så har man säkert mörkat det någonstans. Men hur som helst, jag älskar att gå runt och titta så här, och det är så fantastiskt att se hur naturen tar tillbaka grejer. Och på något sätt så blir det väldigt vackert det här med den här mossan och träna, och allting växer över och ja, växer ihop med de gamla betongbyggnaderna som var här. Och här kan vi inte, vi kan nog kanske gå här. Vi får se om det blir blöta fötter eller oljedränkta skor. Kanske. Spännande. Jag fixar det. Bra, Mike. Men ja. Skitkul. Välkomna till stenbrottet i Hällekisön, mina vänner. Och fantastiskt fint faktiskt. Och det här oljekokeriet var ju faktiskt lite roligt, men intressant. Men nu ska vi ta lite kilamente. Och som ni ser så är det lite ett gäng husbilar här är det, redan. Eller redan, de har väl stått här en del hela helgen förvisso då. Men... och även husvagnar. Så att vi tar väl och tar en liten sittning i solen här. Och har lite gött först. Och sen så kanske det blir en liten... promenad kanske. Se, jag var redan försett sig. Bara saft där hon dricker. Ingenting annat. Bara saft. Nej, men vi tar väl och inleder den lilla inofficiella träffen med en skål, va? Skål, kul att ni vill komma allihopa. Ja. Går jag ner i min källare.
hemma efter en suverän helg och mysigt faktiskt, mysig påskresa får man väl säga. Och framförallt tacka Thomas och Marie, Thomas Husbilskanalen. Så hittar ni länk där uppe. Mia och Johnny hittar ni länk där uppe. Och Mattias Eriksson, Brappen Camp och Bibi hittar ni länk. Jag kan inte ha alla länkarna uppe, för går det inte tyvärr. Så att vi lägger länkar i videobeskrivningen, gör ni hörni. Hörni, tusen tack för att ni har tittat. Och har ni inte gjort det, så glöm inte bort att prenumerera. Det gynnar mig och kanalen jättemycket. Så att vi kan få ut lite mer såna här sköna resfeeder-videos i alla fall. Vi ses på en annan plats, en annan tid. Och ciao!